måste lägga på nu, plikten kallar. Ja. Men jag får ringa dig imorgon. Okej, god jul. Kramis. Ja. Vad kan jag hjälpa till med? Jo, jag vet inte riktigt hur jag ska säga det här. Ja, men här hjälper vi till med precis vad som helst. Jag vet. Jag bor i rum 234. Aha. Och jag undrar... Ja, kommer det komma någon? Kvällen är ju snart slut. Komma någon? Vem skulle komma? Ja, innan den 24 så skulle det ju komma en man och hälsa på. Stefan. Stefan? Ja, just det. Så kanske han heter. Jaha, ja, ja, jag fattar. Mm. Han ska komma med skägg och säck. Ja, han har på sig faktiskt inte så viktigt. Nej, men här kör vi traditionellt. Han kommer säkert komma i natt. Ja. Om du har varit snäll. Ja. Mm. Mm. Jaha, nej men, ja, då så. Godnatt. Godnatt. God jul.